en burgundisk hjälm tillhörande Gustav Vasas helrustning. Antagligen tillverkad i Nürnberg runt 1540. Maskvisiret kommer från en annan okänd hjälm och tillkommit senare. Och det här är ett av de föremål som vi har valt ut att testa göra fotogrammetri på. För att dels att det är ett häftigt föremål och dels för att det är ett av de föremål som kommer ingå i den nya basutställningen på Livrustkammaren. Ja, här är vi då i LSOs magasin där det föremål som inte ställs ut magasineras. Vi tittade på Gustav Vasas hjälm tidigare. Det är ju bara ett av de föremål som man skulle kunna tänka sig att tillämpa fotogrammetri på. Det finns ju här en uppsjö av föremål av olika typ att testa på. Vad är det för skillnad på fotogrammetri och vanligt foto? Fotogrammetri framställer man ju då genom att ta en serie stillbilder från olika vinklar och sedan med hjälp av programvara sammanställa de här till en tredimensionell modell. Vad ser ni för användningsområden med fotogrammetri? Ja, det är ju att ytterligare kunna tillgängliggöra föremålen. Dels en bättre upplevelse i museimiljön. Man kan komma närmare föremål som annars står bakom glas. Och även för de människor som inte besöker museet kan ju ta del av föremålen via nätet. Vad är första steget om man ska göra en 3D-modell då? Ja, det är ju att vi börjar med att förflytta den här till fotostudion och riggar upp den där. Du är fotograf i grunden? Det stämmer. Jag är stillbildsfotograf. Men det har ju en stor fördel när man ska pyssla med fotogrammetri, för att det är ju stillbilder som ligger till grunden för 3D-modellen. Men det finns ju inte direkt någon konstnärlig aspekt i de bilderna som man tar. De ska snarare vara så tråkiga och intetsägande och jämnt och platt belysta som möjligt. För att det då ligger till grunden för beräkningarna i de programvaror man senare använder. Ja, nu ska vi göra fotogrammetri då. Vad är det vi gör här? Ja, det vi behöver göra är då att fotografera objektet från en mängd olika vinklar. Och här är då en motoriserad snurrplatta som jag bortifrån datorn kan styra. Jag trycker på en knapp och då snurrar den 10 grader. Så från den här höjden med kameran så tar den då alltså, kan jag ta då 36 bilder. Så helt enkelt en bild var 10:e grad varvet runt. Sen höjer jag upp kameran till ungefär den här vinkeln och gör samma sak. Från ytterligare en högre vinkel och sen från två lägre vinklar. Här har vi då importerat alla 180 stillbilderna som vi tog i studion i programvaran och ska bygga vår 3D-modell. Då börjar man först med att köra Align Photos. Då räknar den ut, hittar matchande punkter i bilderna och sätter ihop ett moln av punkter. Det ser ut så här. Nästa steg är att vi bygger ett dense cloud. Resultatet av det blir att man börjar få någonting som ser ut som föremålet. Fast zoomar man in i det här så ser man att det fortfarande bara är en uppsättning punkter. Nästa steg är sedan då att bygga meshen, alltså 3D-modellen. Då får man den här karaktäristiska triangelstrukturen. Ovanpå detta sen så kan man då lägga texturen, alltså bildinformationen från våra stillbilder för att skapa en efterlikna en fotorealistisk yta.
Utifrån detta så kan man nu då exportera en 3D-modell och en texturfil. Och sedan ladda upp det till exempelvis Sketchfab. Mm. Där man kan jobba vidare med att ljussätta sin modell. Här har vi Livrustkammarens sida på Sketchfab. Så att vi, här har vi vår hjälm. Mm. Och då får vi ett en helt annan upplevelse när man då har använt Sketchfabs inbyggda verktyg för att ljussätta modellen för att då kunna skapa en mer realistisk yta och reflektans och så i det här metallföremålet. Och här kan vi då också, i och med att vi har använt högupplösta bilder och gjort en högupplöst textur, zooma in ganska kraftigt och se detaljer. Finns det andra fördelar med fotogrammetrin? Ett potentiellt användningsområde skulle i framtiden kunna vara att man inom utlåningsverksamheten och konserveringsverksamheten skulle kunna använda sig av 3D-modeller för att bättre kunna bedöma föremålets skick och kondition inför utlån och utställningar och så vidare. En annan tillämpning av tekniken skulle kunna vara inom presentationer av forskning och föredrag och sånt där man pratar om föremål, att kan mer tilltala att använda en tredimensionell bild än en vanlig stillbild. Man kan vrida och vända och se detaljer och stämplar och repor och så vidare.